Till frukostmingel och fågelkvitter, om inte i skogen så i en känsla av skog, inleddes gröna kapitalistdagen på Berns, där en lång rad deltagare satte fokus på miljöfrågan. Var ligger den idag i näringslivet? Och om politiken sviker, är det då företagen som ska lösa de stora utmaningarna? Politiker och allt sånt är all ära, men det är vi människor som måste göra i det lilla och få den här uppmärksamheten. Då blir det fantastiska resurser. Ja, att lösa miljöproblem, det tror jag vi får hjälpas åt alla delar i samhället. Men jag tror definitivt att det för företagen är lönsamt att lösa miljöproblem. Och i sålet bland grankvistarna diskuterades såväl stora trender i miljöfrågan som enskilda, mycket konkreta exempel. Värdet av upplevelser bland träden i Ödeshög eller gröna innovationer som Preems nya bränsle, metall bland ingredienserna. Så in kommer en grön råvara och ut kommer faktiskt en helt vanlig diesel som funkar i den dieselflotta som finns idag, oavsett om det är tunga fordon eller personbilar, traktorer eller vad det nu är. Så det är väldigt viktigt för oss att kunna använda dels en del PET som är från växtriket, men också återvunnen PET, så att vi blandar in det tillsammans med då fortfarande en viss del oljebaserad PET. Men vi har som vision satt att vi ska försöka vara helt förnyelsebara 2020. Så vi har helt enkelt varit ute och samlat upp plast ur haven tillsammans med lokala miljöorganisationer globalt och skapat 15 stycken havsdammsugare som vi kallar dem för, som är dammsugare byggda av plast som kommer ur haven, som ska vara då ambassadörer för den här frågan och hjälpa oss att väcka uppmärksamhet i plastfrågan. Det blir liksom så starkt när man ser ett handgripligt bevis på vad de gör. Kan du ta något exempel? En av mina favoriter är nog H&M som står och pratar om det. Han håller i en klänning och berättar om liksom hur de går från att göra växt från träfiber, gör de utensil som man kan göra kläder av och som är bättre än bomull. Man vet sällan när man är mitt inne i en förändring och stor den kommer att bli. Men det som är intressant med miljöteknik och grön teknik är ju att vi vet att det kommer att vara 100% av marknaderna i en framtid. Man kan inte tänka sig att vi använder olja och råvaror på det sätt som vi gjort under de senaste 200-300 åren, utan vi måste ställa om för en ny tid. Vi har inte tillgången att hantera det på ett annat sätt, och då kommer ju grön teknik, det som idag kanske är alibi i en verksamhet, snarare vara det som driver verksamheten.